Ja, det är nästan för även så för de har ju delat i ledningen, men kanske vi att jag inte blir placerad. Ja, men jag vet inte, men vi får se. Jag hoppas att hon lider eller något, men det var hela också. Nej då, man ska väl. Jag är jättemycket. Vinn också 130 kronor i premier.